Tjena, Osberg-Jonathan här och jag har försökt några gånger länka mig att du får se facet idag för att du har tidigare förut men så massa krångel och skit så att jag kör så här idag. Så att vad ska jag informera? Det är inte så jättemycket, det är att jag ska lägga upp spel. Ja, imorgon såklart kommer det bli så att jag har det. Och så har det varit valprogram. Imorgon blir det filmer, sen blir det jag glömt bort spel som vanligt. Imorgon jag ska försöka spela in imorgon också så mycket jag kan. Om jag orkar runt och så jättebra. Det är typ tredje försöket spela in 2 gånger har gått åt skogen. Men jag får se, det kommer inte få se något ansikte idag. Se vad jag gör åt saken. Annars, det är som vanligt. Glömt bort den här tävlingen också. Det är att vi ska rita bla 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 någonting. Utan av mig eller skissa. Annars kommer jag inte på något mer. Egentligen var det jättekonstig information jag vet. Varför att det andra var bra men den var ju helt dödsskog. Jag var förstört av grannar som pratade. Så var det ingen idé att ha kvar dem. Sen ja, det var inte så mycket mer. Om jag orkar så kommer jag göra film. Imorgon, vi får se. Annars blir det ett spel. Det var inte så mycket mer tror jag. Gällande att prenumerera. Och sen får vi se.